God morgon alla kastintresserade. Efter gårdagens hårda vindar och även idag på morgonen så blåste det nordlig kuling här. Men så sa ju de att det ska klarna upp och måste när det gick upp så regnade det bra. Men ta chansen. Och det stämde. De sa att det skulle bli fint väder. Vilken underbar morgon. Ja, en riktigt fin dag. Så fick jag ett PM på Facebook utav Addis. Han frågade om jag skulle dö upp. Och det hade jag ju tänkt mig. Och det är Addis som håller till kameran här nu. Och vad är det jag ville testa då? Jo, för att stilla lite min nyfikenhet. Så tog jag återigen mitt CTS 10-6 med en OPST 300 grain. Och efter tips från Addis då så säger han att en 12-fots spets passar bättre. Och jag blev jävligt nyfiken på vad det är med 12-fots spets. Så jag har ju tillverkat ett par 12-fotare och nu har jag lånat en 12-fots flyt utav John. En visionspets som är 12 fot. För jag tänkte att jag ska börja med denna. Och detta var ju fantastiskt fint att kasta. Tack för det tipset, Addis. Och här har jag nu en laser 35 pounds. Okay. Skjutlina som jag gillar. Så att det här var en riktigt fin kombination. Det var som Addis sa alldeles nyss. 10 fot spets. Fungerar bra, men 12 fot var ännu bättre. Ja. Och det är väl så att Addis är duktig på engelska, så han har väl sett och tittat på de här vården, de här killarna, ja. Vad de rekommenderar då. Precis. Och de säger just det här med 12 fot spetsa. Och det är väl antagligen de för att få finare balans i det. Och detta tyckte jag var fantastiskt fint att kasta med. Det var en underbar. Men kör jag flyt här. Ska vi prova under morgonen här lite olika sjukgrader. Ja. Så att nej, det kändes riktigt trevligt det här. Och jag som sagt, jag tycker ju om att kasta det ena. Så alltså, det är klart det frästar på. Men detta fungerar jävligt fint även när jag kastar med bägge händerna, va? Det fungerar jättefint, gör det. Är det 10-6 du har där, Bernt? Ja, det är 10-6. Okay. Underbart. Och här står vi klart 5-6. Och det såg vi ta på en av de här filmerna ifrån Elvado. De hade just en 10-6 i klass 6. Och då hade de hängt dem på en 300-grains. Cirka. Om du kastar åt det hållet, Bernt. Ja, vi ska se på det. Vi kan göra det. Jag ska ta vänstern lite då kanske. Det blir lite så. Så jag kan backa lite. Så. Och då när jag kastar vänster så är det ju alltid bägge händerna för mig. Ja, det är samma här. Ja. Det fick jag inte. Jag vet inte hur långt bak hade stått det, så att det är lite svårt. Jag kan backa lite, Bernt, nu. Ja. Nu kan du känna att du... Jag vill se om du kan ladda upp den. Ja. Ja, det känns bara fantastiskt här. Gör det. Ja, det var skönt, Addis, att du fick en sån här förmiddag. Ja, det är helt underbart. Det trodde jag inte för några timmar sedan när regnet smattrade mot fönstret. Alltså det gjorde det, okej. Okay. Ja, det smattrade bra må du tro. En nordlig vind då, men vinden var inte så jävla orolig för att här ligger ju, vi har norr, precis där vi har bilarna, där uppe i norr och söder. Ja, okej. Okay. Och det ska ju vara nordlig vind har du sagt, va? Ja, det är en nordlig vind. Som vi har lä här. Ja, precis. Det är det tacksamt att åka hem, men man ser här nu hur mycket vatten det har kommit. Annars brukar vi ju stå en bit ut här. Just det. Så det har regnat bra. Ja, vi får väl tacka Addis så länge, så ska vi filma lite till sen. Vi filmar mer sen. För jag ska
filma lite när Aldis kastat sedan och jag... Kan nog bli många filmklipp idag? Det kan nog bli det. För jag tycker att Aldis är nog den mest stilfulla kastaren jag någonsin har sett. Tack, han kastar fantastiskt stilfullt. Och det är en fröjd att se Aldis när han kastar. Så vi ska göra några klipp på Aldis när han... Ja, absolut. Ja, tack.